Marie-Louise Rövstrand, jobbar på ekonomisk bistånd Skellefteå kommun och jag är 60 år. Det bästa med mitt jobb är att det är stor variation, mycket utmaningar och samverkan med andra parter i Skellefteå kommun. Man vet liksom aldrig hur dagen ska se ut. Då är jag med familjen och vänner och så tycker jag om att åka längdskidor och cykla mountainbike och träna på gym. Äta god mat och resa. Jag tycker om lugnet, det är ett annat tempo här, mindre stress. Jag tycker jättemycket om naturen, men ändå har man kanske en timme till en storstad om man vill känna lite puls. Det skulle jag absolut göra. Skellefteå kommun är en human arbetsgivare och jag gillar det här friskvårdstänket som man försöker få in i kommunen också.